alla tittare och välkomna tillbaka till våran kanal. Normalt är vi tre stycken som hittar på saker, men i den här videon ska ni få hänga lite med mig. Och jag ska göra någonting, så ni som känner mig, ni vet att jag älskar en viss sak att äta. Nämligen räkmacka. Det kan man äta året om, men det blir lite speciellt på sommaren. Så tanken är nu att jag ska få testa lite olika räkmackor här i Örebro och närmsta omgivningen. Jag ska alltså testa lite räkmackor på olika ställen här och ge er lite information från respektive ställe, lite pris och lite vad jag tycker om varje räkmacka. Inte så att man kommer jämföra dem ställe för ställe, utan lite mer bara vad jag gillar just den räkmackan. Så vi ska väl åka iväg och leta på den första räkmackan. Men innan det ska jag försöka göra det som Felix alltid kör. Gillar ni kanalen, tryck på prenumerera. Hjälp mig. Tryck på ringklockan för att få notiser när det kommer upp en ny video. Och droppa gärna en glad, trevlig kommentar. Men vi ger oss av till första stället där de har räkmackor. Ses där! Sådär, nu har vi kommit fram till det första stället där jag ska äta en räkmacka. Vi är vid Essunder sommarkafé. Och det är nog inte så många örebroare som inte har koll på att man kan äta goda räkmackor här på somrarna. Men för er som inte kanske är från Örebro så ska vi nu visa en av Örebros populäraste räkmackor. Ja, då har jag fått min första räkmacka för den här videon. Som sagt, Essundets sommarkafé i Glanshammarstrakten, lite utanför Örebro. Det är en tekaka i botten, tror jag minns han. Det är ju mycket majonnäs, det är räkor och lite grönt upp på toppen. Räkmackan kostar 99 kronor här. Och det är väl ett så normalt pris för en räkmacka, tror jag. På de flesta ställena är det ju runt den prisklassen. Så nu hugger jag in och smakar av. Första räkmackan är uppäten. Ja, allt utom en liten bit kvist från dillen. Den var supergod. Det här är ju en klassisk räkmacka. Och som jag sa, många örebroar har ju koll på det här. Men för er som inte har varit här, tycker jag ni ska åka hit. Njuta av lite härlig natur. Och äta en smaskig räkmacka. Men det är väl dags att rulla till nästa räkmacka, så vi ses där borta. Vänner, då är vi framme vid vårt andra räkmackeställe. Och jag är vid Naturens hus. Eller jag är nästan vid Naturens hus. Ett smultronställe här i Örebro. Så vi sticker väl dit och kollar vad de har.
departure. Nu har jag fått min räkmacka nummer 2. Naturens hus, som sagt. Det är en räktekaka med ägg. Räkor. Stod att det var med kräftor, men jag vet inte. Det är om de gömmer sig någonstans under. Lite blandsallad, typ rucola. Och jag utgår från att det är majonnäs någonstans här. Ja, det här ska bli intressant att hugga in i. 109 kronor kostade den. Jag provsmakar så återkommer jag. Den här var god. Ja, just det. Riktigt klassisk räkmacka. Jag hittade dock inga kräftor, men så god. Jaha, då har vi ännu en tom tallrik här. Och så god. Det här är högsta betyg. Det här är en räkmacka som man inte får missa. Så räkmackan Naturens hus. Supergod. Men det är väl bara att röra sig mot nästa. Så vi ses på nästa ställe. Gott folk. Nu har vi tagit oss till det tredje stället där jag ska äta räkmacka. Och det är ingen mindre än Smultrongården utanför norr om Örebro. Känt för både räkmackor och inredning och kläder. De har en butik här, så att häng med! Nu har vi beställt räkmacka till mig. Adams räkmacka. Vänta bara på att den ska levereras här i person. Så, nu har jag fått min räkmacka här på Smultrongården. Adams räkmacka. Skapad av ett av barnen till de som äger gården. Och det är ju, jag ska se om jag kan se på det. Det är ju en tekaka till botten, tror jag. Något åt det hållet. Det är räkor. Det är lite grönsaker. Egen majonnäs. Parmesan och silverlök tycker jag det ser ut som. Jag tror att jag fått med allt i alla fall. Nu hugger vi in. Så, nu har jag huggit in här en bit på räkmackan och så god, alltså, den kostar 149 kronor och tycker absolut att man ska ta och prova den när man är här på Smultrongården, men nu ska jag äta vidare. Jaha. Ja, då har jag ätit min tredje räkmacka. Och kolla tallriken. Det är nästa som man vill ner och slicka. Alltså, jag har bara ett ord. Adams räkmacka på Smultrongården. Magisk. Så den här kan jag ju helt klart rekommendera att åka hit och testa den räkmackan. Som en härlig lunch. Sen har de ju som sagt även butik här. Med inredning, kläder.
Så vi ska kika in i den innan vi åker vidare. Så vi ses vid nästa ställe där jag ska testa nästa räkmacka. Vet ni, jag slänger in en bonusräkmacka. Jag befinner mig just nu på Perssons magasin i Löa. Och där har jag hittat en räkmacka. Så självklart tänkte jag att den får vara med i min räkmacka-video. Så jag ska smaska och återkomma alldeles strax. Ja, vad kan jag säga om den här? Ännu en god räkmacka. Otroligt gott. Det är krispigt bröd. Vi har någon hemmagjord kräm, majonnäskräm. Det är lite olja uppe på. Och man får ägg runt om. Så att jag kan ju bara säga som jag brukar. Har ni inte varit på Perssons magasin, så åk hit och fika. Eller ta en räkmacka som jag. Okej vänner, då har vi tagit oss till det sista stället där jag ska äta räkmacka. Den fjärde, eller egentligen den femte eftersom vi slängde in en liten bonus. Och idag ska jag äta räkmacka på Örebro Hamnkrog. Häng med! Räkmackan Promen är nu beställd, så att jag väntar med spänning på den. Okej, jag har fått min räkmacka. Promen kallar de den här på Örebro Hamnkrog. Kostar 159 och ser ut att vara en siktkaka-bas. Och sen är det majonnäs, sallad, räkor såklart. Och uppe på toppen har man lagt picklad rödlök och lite groddar. Det ser jättegott ut, så jag hugger in. Nej men hörni, ännu en fantastisk räkmacka. Jag bara njuter. Jag äter vidare helt enkelt. Ja, det var sista räkmackan uppäten. Otroligt god. Precis som alla har varit. Men har ni inte besökt Örebro Hamnkrog, så gör det. Jag vet inte om hur länge de är öppet innan de stänger. Men räkmackor är ju som mest populärt under sommaren. Så att vissa ställen som jag har varit på kommer ju att stänga igen till hösten. Men det kommer en ny säsong också till våren. Men som sagt, jag har ju då ätit räkmacka från Essundet via Perssons magasin till Örebro Hamnkrog. Och alla har varit så himla goda på olika sätt. Ingen bättre än den andra. Så jag tycker helt klart att ni ska besöka de här ställena om ni känner för att äta räkmacka och få lite utflykt. Vi länkar till alla ställen i beskrivningen här under. Jag hoppas att ni har haft lika roligt som jag på den här räkmacka-resevideon. Sköt om er, så ses vi i nästa video. Hejdå!